Hej och välkomna till hälsopanelen. Idag har jag med mig lite spännande gäster. Och temat för dagen, det är hälsotips. Och vi får väl presentera våra gäster här. Cindy Stoa. Sveriges bästa näringsterapeut enligt Gabriella. Du kan väl berätta lite om dig själv och vad du håller på med. Ja, jag heter Cindy Stoa och är 55 år snart. Bor i Stenungsund och har varit intresserad i vad man kan göra mer för att få bättre hälsa. Och jag gillar att lära mig saker och nörda rätt mycket i både näringsämnen, hur de funkar. Växtmedicinen är ju en stor passion hos mig. Jag har också läst homeopati och gillar det, men det är ju det jag jobbar minst med idag. Så jag är laboratorienörd och gillar att hitta lösningar och vara detektiv. För det är ju alltid en orsak till att man mår som man gör. Och då får man hitta det och åtgärda det istället för bara trycka ner ett symptom. Ja, ja, intressant. Vi kan prata mer sen med Filip Sjöström. Mm, ja, vad ska jag säga? Nej, men kan jag börja med, varför rullar det en text där nere där man ska swisha till mig? Och det är för att Linus hjälpte mig med en insamling här. För jag arrangerade ju 1000-mannamarschen här förra helgen. En manifestation i Stockholm. Där vi vill, ja, egentligen med budskapet att vi vill öppna upp samhället och öppna upp debatten om vad som händer i coronapandemins spår just nu. Men jag har ju varit involverad i och jobbat med hälsa i många, många år och drivit företag med hälsotester och byggt nätverk med duktiga terapeuter som jobbar med holistisk hälsa på olika sätt. Så att det är frågor som jag brinner för och jag hoppas verkligen att jag kan bidra med intressanta perspektiv. Ja, och du tog en kula för oss allihopa, så jag vill att alla som tittar på det här swishar minst 50 spänn till Filip Sjöström. Ja, det vore jag tacksam för. Men berätta lite om de här böterna. Varför fick du böter och alltså, vad är brottet? Ja, det var ju första gången man gav böter utifrån, jag tror att det är den nya pandemilagen som man via ordningslagen på något sätt. Så jag blev ju uppringd på fredagen, dagen innan den här manifestationen. Och då sa länsstyrelsen till mig att om du genomför det här imorgon så kommer du få ett vite på 20 000 kronor. Och det har jag fått nu då. Så att, men jag bara kände att ja, det spelar ingen roll. Det var så många som redan innan hade sagt att vi skulle gå ihop och stötta folk som fick böter och så vidare. Så jag tror inte det var någon som fick böter. Man har ju pratat om de här 2000 kronors böterna om man bryter mot pandemilagen. Men jag ska på polisförhör på torsdag. Då får jag nog lite mer information om hur polisen ser på det hela. Ta med en mikrofon och spela in. Jag ska kolla om man får göra det. Jag vill inte bryta mot några fler lagar i onödan. Spela in kan du alltid göra. Det går bra. Ska jag eller Jan börja? Jan får börja. Nej, du är ju nästa. Du får ju ta det i ordning. Nej, men jag tänkte att vi går klockvis. Jaha. Clockwork orange, som sagt. All right, men då kör jag. Jan heter jag. Jag driver ett bolag som heter Nordic Remedy som sysslar med hälsa, allting inom hälsa. Så länge det är vettigt och giftfritt och gärna giftfritt så långt ner i kedjan som möjligt, det vill säga produktionskedjan också. Så att man tänker på ett helhetsbegrepp, holistiskt begrepp, inte bara för kropp och själ men även för de produkter. Och maskinerier och diverse olika attiraljer vi använder för vår hälsa skull. Har ett projekt som heter Flaska. Flaska.se som handlar om strukturerat vatten. Och vikten av att förstå varför det vatten vi dricker inte bara ska vara filtrerat och rent. Men även strukturerat så att det innehåller den livsenergi som våra celler behöver. För att kunna regenerera sig och detoxa våra kroppar. Så det och CBD är en annan sak som jag sysslar med också, har gjort det i några år. Hanka mig fram i denna värld som är så emot allting som är totalt ofarligt.
vetenskapligt bevisat i över 50 000 olika studier att det går inte ens att dö. Du kan inte få överdosera, du kan inte göra en överdos på hampaväxten eller den cannabisväxt som CBD-oljan kommer ifrån. Men det kvittar, det är fortfarande livsfarligt enligt våra kära läkemedelsindustrier och intresserade som ska hålla efter vår hälsa i detta land och i denna värld. Så det känner vi alla väl mycket till redan. Så... Men hur ser det ut då just nu? Alltså, vad har de att säga till om inom CBD? För du sa att det var ju någon dom i EU-domstolen som öppnade upp. Ja, öppnade upp gjorde den, eller den klargjorde någonting som har varit klart sedan start, att det är inte olagligt med CBD inom EU. Det är definitivt inte olagligt med CBD i Sverige eftersom Sverige är en del av EU. Vi är en medlemsstat i EU. Ingenting som är en laglig produkt inom EU kan vara olaglig i ett annat land eller en annan medlemsstat. Så man får inte lov att... förhindra marknadsföring eller på något sätt förstöra för producenter eller tillverkare som håller på med lagliga produkter som är lagliga inom EU. Den domen som föll förra året var två stycken individer från Frankrike som hade blivit dömda för att de hade sålt CBD-vape, produkt från Tjeckien. Och i högsta domstolen då i Bryssel i EU så fastslog man att, som sagt, ingen medlemsstat får lov att döma någon för en produkt som inte är klassificerad som narkotika. CBD är inte klassat som narkotika, det är inte farligt, det är inte beroendeframkallande och det är definitivt inte hälsovårdligt. Så att de blir friade och det kan man ju använda nu som prejudikat då. Givetvis så har ju Läkemedelsverket i Sverige inte gått ut och sagt att nu drar vi tillbaka de... påståenden som vi har gjort om att CBD kan vara olagligt eller antas vara olagligt, som de uttrycker sig. Det finns ingenting i lagen, det finns ingenting i svensk lag som kan hänvisa till eller påvisa att CBD skulle vara olagligt. Framförallt inte när det kommer från laglig industrihampa som givetvis vem som helst kan odla som man söker om tillstånd. Men trots det så förra veckan, jag vet inte ifall ni har läst det, men... det var ett bolag från, som är reggat i Holland eller i Nederländerna som har en webbshop som säljer till svenska konsumenter som fick stänga ner på grund av att Läkemedelsverket gick in och sa att om ni fortsätter att sälja CBD-produkter till Sverige så kommer ni få vite. Och då hamnade summan på 1 miljon kronor per såld produkt. Wow. I alla fall. Det tidigare som vi känner till handlar om 250 000 kronor per produkt. Det brukar det vara i vanliga fall. Så nu har man höjt det här böterna alltså till 1 miljon per produkt såld. Till skillnad om man säljer. Om man säljer ett vaccin till folk så får man ju böta om de dör absolut ingenting. Så det är lite skillnad där. Där får man till och med skydd. Ja, precis. Ja. Men jag kan väl presentera mig lite kort då. Om ni undrar var den här kommer ifrån, mamma klagade på att jag visade flinten när jag dricker varje gång. Så därför har vi nu hatt på oss. Jag försöker knyta ihop saker, allting från hälsa till ekonomi och fysik och vetenskap och övertalning och lite annat. Och blanda ihop allting och försöka se saker och ting från olika håll. Så eftersom jag är en YouTuber så kommer jag ladda upp det här på allting förutom YouTube, för YouTube har kastat ut mig. På grund av fel information om hälsa eller om medicin. Och när YouTube bannar någon så börjar de med att ta bort en video och säga att den här innehöll fel information. Jaha, vilken fel information? Vad var det jag sa någonstans i hela den här långa videon? Nej, det får man inte aldrig reda på. YouTube är inte intresserad av att rätta någon. De vill inte att man ska få någon chans att rätta sin vad man nu har sagt fel. Man kommer inte få reda på vad som var fel. Och jag hade samma information på mina svenska videos, men när jag sa det på engelska så tog de bort dem och sen började de ge mig sån här strikes. Vilket innebär att jag blev bannad i en vecka, sen blev jag bannad i 2 veckor och sen tog de bort inte bara min YouTube-kanal utan även mitt YouTube-konto som jag använder för att då titta på saker. Och det är vad som händer när den här ärkekräken som
jag måste säga, de är väldigt duktiga på det här med, vad ska vi säga, det är en form av hjärntvätt. Nu kommer väl Sassio att inte hålla med mig om den användning av ordet. Men jag använder det för Scott Adams använder det. YouTube har nu ansträngt sig för att hjärntvätta mig att hata dem så mycket som jag bara kan. Så mitt uppdrag här är att sprida den här videon till alla andra plattformar förutom YouTube. Så ni kommer att kunna titta på mig och lyssna överallt. Eller på Linus kanal tills han blir borttagen från YouTube. Ja, men jag kör ju bara svenska så det är ingen risk. Du är garanterad att du kommer bli bortplockad. Det är bara en fråga om att de ska uppdatera AI. Ja, det är sant. Ja, nej men jag tycker vi kör igång nu. Nu kör vi hälsotips och det knakar i fogarna här. Och då kan vi köra väl som jag gjorde nu då, med sols. Cindy? Nu är det ju våren och nu kommer tussilagon och det är en, ja, den tussilagon är fantastisk och den är fantastiskt bra mot hosta, torrhosta, ja, kikhosta, krupphosta, sådana grejer. Och då kan man ta blommorna och torka dem, man kan ta bladen också men blommorna smakar bättre. Och så kan man antingen göra tinktur eller sirap eller te på det. Riktigt bra. Och förr i tiden så hette ju blomman hosthäv. Det är kul när man läser om det. Hosthäv. Då visste ju alla att ja, men den är ju bra när man hostar. Och djuren äter den också när de känner sig lite förkylda. Djuren vet ju vad de ska göra. Så samla tussilago och gör något nice utav den. För det är otroligt bra och verksamt. Vad har du i ditt jag kan få ställa en fråga där då. Jag får ofta lite hosta så där om man är torr för att man har druckit för mycket öl dagen innan. Hjälper den även mot sånt eller är det bara virushosta som det hjälper mot? Nej, den hjälper också mot det. För krupphosta behöver inte vara virushosta utan det kan vara att man är bara torr och svullen i slemhinnorna. Så den funkar även på det. Och den är bra då ska jag stoppa lite sånt i ölen. Eller skippa ölen. Du kanske inte tål vetet i ölen. Det finns ingen vete i min öl. Det är korn. Men anledningen till att jag sysslar med det här med hälsa är faktiskt öl. Jag mådde ju inte så bra då av att jag drack öl. Så då gällde det att läsa på ordentligt. Och varje gång jag drack öl så började jag läsa på ja, hur det här påverkar kroppen och så vidare. Vad man kan göra åt det, hur man kan fixa, vilka salter man behöver. Äta mer en keto-diet då som är att jag inte äter några kolhydrater. Jag har skippat allt vad bröd och pasta och sånt. Om någon bjuder mig så äter jag pasta och pizza och hamburgare. Men jag gör det aldrig själv. Och nu kan jag helt enkelt dricka mer öl utan att må dåligt. Jag har gått ner en hel del i vikt och mår förstås bättre när man kan alla de här tricken. Ja, det är bra. Vi gillar olika. Jag gillar inte öl. Det är inte gott. Nej, men vad spännande. Vad har du i ditt husapotek då, Cindy? Oh, hur mycket hemma som helst. Är det stort? Ja, det var större förr. Jag har städat lite. Men jag har ju samlat mycket på örter och gjort mycket tinkturer. Sparat mycket. Men just nu så är det inte så mycket. Nu är det mest färdiga tillskott och färdiga tinkturer för att jag har inte gjort så mycket själv de sista åren. Men det är riktigt nice. Echinacea, arnica och sånt där är ju bara sånt man måste ha hemma. Mm. De är väldigt vackra. Kan du repetera det där en gång till? Vad är det du vill att alla skulle ha? Echinacea. Echinacea, röd solhatt. Ja, den är jättebra för immunförsvaret, för förkylningar, alla möjliga infektioner. Den kan man äta bladen direkt, eller det kan man ju med alla läkörter. De är ju inte giftiga i rätt doser. Och arnica,
Annika Montana är ju fantastiskt att lägga på när du ramlar och slår dig, bryter något eller stukar något. Otroligt smärtstillande och lugnande. Jag kommer ihåg min mammas granne ramla ner för trappan när hon hade varit hos morsan och fikat en gång för många år sedan. Och det var ju mitt ute på landet, du vet, i Dalslands skogar, där åker man ju inte till doktorn om man inte måste, för det tar ju flera timmar. Så då tog morsan en träslev och ett omslag med arnika och spjäla armen. Så hon sov hela natten och hon hade inget ont och det var inget svullet. Och sen åker hon ner till sjukhuset nästa dag och röntgar och armen är ju bruten. Men när de har tagit av arnikan och det är ju då armen börjar svullna och göra ont och verka sen. Så det är oerhört verksamt. Mm. Och det är läkemedelsklassat också. Ja, det är läkemedelsklassat också. Både kinasea och arnika. Alla våra örter som är bra, de blir läkemedelsklassade så vi inte får göra egna. Man kan ju inte göra eget te och bjuda folk på, för då säljer man läkemedel. Och det är samma Maria-tistel och hampa. Ja, den är, ja, det är läkemedelsklassat. Där går alltså de här stollarna ut i naturen och pekar på en växt. Den här ska vi ha monopol på. Det är rätt sjukt egentligen. Mm. Havtornsbär, ni vet de här hagtornen, de är ju röda de här bären. De kan man ju göra en fantastiskt god marmelad på. Och den är ju jättebra för hjärtat och stärkande. Och hagtornen, den hjälper ju hjärtat att syresätta sig själv och att hjärtat får en bättre flöde av sitt egna blodkärlsystem. Men det är också läkemedelsklasset. Då kan man ju köpa hagtornste. Det var ju jättebra om man var lite äldre och lite sliten och inte mådde bra. Men nu finns ju inte det. Är det inte så också att läkemedelsklassade örter får man inte importera från typ andra EU-länder? För eget bruk får du. Ja, okej. Okay. Från EU-länder, men inte från andra länder. Nej. Så att åker du till Spanien kan du ju handla massa kul på apoteken där, örttinkturer. Och du kan bära hem dig i din resväska utan problem eftersom du har handlat till dig själv. Ja. Men du kan ju inte handla ett lager och sälja vidare, det går ju inte. Nej. Men i Frankrike och Tyskland och Spanien så har de ju mycket örter på apoteken. Men här börjar det då? Ja, du har dem också på apoteken där nere. Ja, men jag tänker i ditt husapotek, har du mycket homeopatika? Inte så mycket, jag är mer örtnörd. Jag har lite grann homeopatika. Men ja, jag har ju andra kollegor som har mycket mer. Mm. Ja, men det är bra. Ja. Filip, och Nosso. Ja. Nosso. Mm. Jag vill bygga vidare lite på den här vårgrejen där med tussilago. För att något som jag har längtat efter hela vintern, som är kanske mitt bästa hälsotips, det är att gå barfota. Jag har gjort det nu de senaste två åren väldigt mycket. Hela somrarna går jag runt barfota och det är helt fantastiskt. Idag så jag är hos min flickvän här i Visby och innan här så sprang jag runt Visby en sväng helt barfota på gräset och bara... Det gör mig så lugn och det lugnar hela mitt nervsystem. Och när jag börjat läsa på om vad det gör i kroppen så är det väldigt logiskt att vi behöver connecta mot jorden för att släppa på negativa energier och fylla på med elektroner i vår kropp. Jag träffade en kvinna förra sommaren som heter Lilian Alterskär som har skrivit en bok som heter Medvetet barfota. Hon inspirerade mig till att förstå liksom varför det behövs. Så det är ett stort hälsotips från min sida. Det finns mycket bra hälsotips. Mm. Ja, men det är det. Jag gillar det här. Vad har du annars då? Vad är ett husapotek? Vad är husapoteket? Generella hälsotips. Nej, men i husapoteket så finns det väl diverse kosttillskott av olika slag som jag tar regelbundet. Jag har ju gjort i många, många år så har jag gjort tester och även gått till naturläkare och börjat förstå liksom vad min kropp behöver och vad det finns för obalanser som jag behöver rätta till. Och jag har ju en del metyleringsproblem så jag tar ju extra B-vitaminer och B12 har jag haft brist på i många, många år.
som också ledde till liksom anemi och blodbrist. Men det har jag fått bukt på. Sen så är det ju liksom zink, magnesium, selen. Har det visat sig att just selen till exempel har jag brist på. Zink också, magnesium tar jag. För att jag lever ett aktivt liv, tränar mycket och tycker att jag mår väldigt bra av att fylla på magnesium. Utöver det, så finns det väl lite sådana saker jag gör om jag skulle bli sjuk, så boostar jag med C-vitamin väldigt mycket. Och även D-vitamin tar jag under vinterhalvåret regelbundet, men också kan boosta lite när jag blir sjuk. Ja, det är väl generellt från min sida. Ja. Henrik Wallin. Nej, nu blir det fel då. Det är Jan då. Det finns inga fel här. Jag skulle väl fortsätta lite grann på ut och springa naturen stråket. För att framförallt nu när vi egentligen kan börja komma ut igen och röra på oss lite, så är det ju vettigt att ge sig ut i natur, skog och miljö och vattentema. Eftersom det är någonting som jag jobbar med själv och har varmt med hjärtat, så kan vi gå in på vattentemat. Det är definitivt inte fel att gå och doppa sig nu, även ifall det kanske känns något för kallt för vissa. Det är ett av mina konkreta hälsotips, oavsett vilket och vilken tid på året det handlar om, så är det alltid vettigt att gå och doppa sig. Om inte det, så åtminstone ta en kall dusch någon gång då och då. För det är enormt bra för immunsystemet att triggas igång. Och man bygger dessutom de bruna små fettcellerna, vilket gör att man blir mer beståndig i det kalla när väl det analkar igen. Och sen husapoteket då, eller vad jag har hemma, eller vad jag rekommenderar alla att göra. Det är något som är egentligen det enklaste. Det är att hjälpa kroppen att detoxa. Och det gör man helt enkelt med rent vatten. Så man kan sluta tänka allt för mycket på alla möjliga kosttillskott. Förutom det som Phil faktiskt nämnde, vilket är jättevettigt, är att gå till olika typer av naturläkare, inte bara en. Testa massa olika varianter, gör bioresonans och alla möjliga olika tester man kan hitta för att se var det finns obalanser i kroppen och framförallt hur man själv fungerar för att kunna bygga upp de här. För att vi är alla individer och olika varelser. Det innebär också att ett vitamin, ett tillskott eller en mineral som funkar för en person för att väga upp en obalans funkar inte nödvändigtvis för en annan person. Så det är jätteviktigt att hitta sin kroppstyp och vad som kommer funka bäst för den. Men tillbaka till vattnet. Det som jag gör är att jag filtrerar mitt vatten på olika sätt. Ett av de sätten som jag tycker är bäst är destillera. Så destillera vatten eller omvänd osmos. För att få så ren H2O som möjligt utan partiklar. Och sen så handlar det om att föra liv tillbaka till vattnet igen, det vill säga strukturera eller aktivera vattnet igen. Och det handlar helt enkelt om att vattenmolekylerna ska få en struktur så som de ser ut när de är levande och aktiva. Och då har de ett symmetriskt mönster, ett kristalliserat mönster. Och det är precis det man ser ute i naturen, där man har väldigt, väldigt friskt och levande vatten. När du har extremt klart och tydligt vatten som du kan se igenom, så är det så mycket H2O som möjligt och så lite andra partiklar som möjligt. Och detta är kristalliserat vatten. Det behöver inte vara is nödvändigtvis, men det är som Gerald Pollack benämnde det, den fjärde fasen av vatten. Det vill säga, det finns inte bara flytande gas och fast form av vatten, utan det finns en mellanting mellan flytande och fast form, och det är då det som kallas för EC water eller exclusion zone water, och det är när vattenkristallerna börjar eller vattenmolekylerna börjar kristalliseras. Och det har enorma hälsofördelar, vilket jag nämnde tidigare. När man dricker eller badar eller duschar i strukturerat vatten, så kan kroppen ta åt sig det på ett helt annat sätt än vad den gör om den tar ut sig vattenmolekyler som är döda eller som inte har liv i sig. Det vill säga att molekylerna har en amorf struktur. Varenda cell i vår kropp innehåller vatten. Men det är inte bara vanligt vatten. Det är strukturerat vatten. Det är därför om vi skär oss och vi blöder så dimper det inte ut en massa flytande vätska. Utan det är geléaktig vätska. Framförallt såklart med blodet och blodserum.
Men om du sticker hål eller skulle sticka hål på en cell till exempel, så kommer inte det flyta ut heller. Det är inte vattendroppar det handlar om, utan det här är extremt strukturerade vattenmolekyler som kan benämnas H3O2. Det är en extra vätemolekyl som kan komma till dessa kristalliserade strukturer. Så när man för i sig det här vattnet så kan kroppens celler göra sig av med toxiner som man har kapslat in för att skydda kroppen mot de här toxinerna. Och i och med att man gör sig av med toxiner så börjar kroppen också detoxa. Så att du får renare, friskare celler, du detoxar kroppen, och det är bara genom att dricka vettigt, rent, klart, friskt vatten. Nice. Intressant. Mm. En fråga då. Mm. Nazisterna i Norge, de utvann nu berget någonting som heter tungt vatten. Det är ju H3O, va? Nej. Nej. Tungt vatten är det som framställs när man kärnvapen. Yes. Kärnkraft. Kärnkraft, tack. Kärnkraftverk. Det som händer då, det är att man tillför en extra syremolekyl, tror jag att det är. Det är nej, det är nej. Tungt vatten är alltså när du har väte som är i en annan form. Du har, istället för att bara ha en proton i vätekärnan, så har du också en neutron som du kan se som att det är en kärnelektron plus två protoner. Och de här bildar ett helt vanligt väte, förutom att det är lite radioaktivt. Och det här finns i allt vatten. Så det nazisterna gjorde där i Norge var att filtrera vatten i centrifuger i de här vattenkraftverken. Vilket gjorde att man kunde filtrera ut de vattenmolekyler. De är helt vanliga vattenmolekyler kemiskt sett, förutom att de innehåller väte med en extra eller ibland två extra kärnpartiklar i själva kärnan. Men ingen skillnad kemiskt sett där. Vackert, så det är isotoper det handlar om? Ja, det handlar om isotoper. Och inte om strukturen på kemiskt i vattnet. Då. Right. Jag har ingenting med fjärde statet av fysik att göra. Jag har läst den avhandlingen som Jan pratade om här. Jag har en bakgrund som någon som har spikat fysikprovet i gymnasiet. Så jag har lite koll på det här, men jag har inte... Det är en avhandling som är lite framför den allmänna vetenskapen, kan jag säga. Mm. Jag har en fråga till Jan på det här med vatten. Ja. Stämmer det att det här strukturerade vattnet får man i sig om man äter frukt och bär och annat som innehåller vatten? Att det är strukturerat i det också? Eller? Ja, det stämmer. Man kan säga som så här. När vi söker efter liv på andra planeter eller någonstans överhuvudtaget, vad är det första vi söker efter? Det är alltid vatten. Så vatten är det återkommande ämnet, så att säga, för att finna liv. Och när det handlar om då just att finna aktivt liv, så ska det vara någonting som fortfarande har bibehållen struktur. Och det är därför vi pratar om just kristalliserade strukturer. Eftersom kristaller, vattenkristaller i sig, eller bergskristall, eller vilken typ av kristall vi nu än pratar om, så är det där man finner bindningar, som till exempel då mineralbindningar. Så vi har ett hårt skelett i våra kroppar. Eftersom vi inte har exoskelett, så är den i kroppen. Och så från skelettet, vilket då är en kristalliserad struktur av egentligen vatten, så blir det mer och mer mjukare delar som byggs på ovanpå det här. Man måste alltid ha någon form av stabil struktur, så att säga. Antingen så måste man ha skelett innanpå, eller så måste man ha det utanpå. Och därtill så binder det sig då olika former av vatten med olika typer av information. Men för att informationen ska vara bibehållen, så måste mediet som informationen befinner sig i vara av en korrekt struktur. Det är därför man, om man då äter frukter, äter någonting som har en korrekt struktur. Så att en frukt i sig kan man se på den. Om ett äpple ser ut som ett motsatt plommon,
så har den förmodligen inte särskilt bibehållen struktur, vilket också innebär att du kommer inte få den informationen som du egentligen behöver från äpplet. Näringen har gått förlorad. Informationen har gått förlorad. Så jag kan strukturerat vatten. Dra en liten lektion i kemi här. Om vi tänker oss här att detta är tre stycken atomer, så nu är det koldioxid här, så du har kolatomen här i mitten och så har du syre på varsin sida och då ser den ut så här. Men vatten, då har du en syremolekyl där och två vätemolekyler som sitter snett. Detta gör att du får en struktur i vattnet som du inte får i de vanligaste andra enkla molekyler. Och detta gör att de kan bilda strukturer i flytande form. Du kan få is med speciella egenskaper beroende på hur du har frysit isen på mer sätt än man kan med alla de här vanliga sakerna. Och samma sak, molnbildning och sånt. Det händer inte alls samma saker när det snöar koldioxid på Mars till exempel. För koldioxid är helt enkelt inte speciellt intressant i jämförelse med vatten då, som har just den här strukturen att den har en laddning som är förskjuten. Så därför har Jan mycket att lära sig om vatten ännu mer i framtiden. Det finns så mycket som händer med vatten. Intressant. Mm. Ska jag dra lite av mina hälsotips då, förutom att prata sönder Jans idéer med mina fysikkunskaper. Jag har lite saker där. Här är min favorit. Det är stjärnanis. Som ni kan lära er på finska här. Nej, jag kan inte uttala det. Vitlök och lök känner alla till. Det är typiskt sånt som är allmänt bra att ha. Det innehåller quercetin, som jag trodde jag hade någonting. Nej, det har jag inte här. Men quercetin kan du köpa som tillskott. Men det är jättebra att få i sig lite grann av det i lök och vitlök. Och just det här stjärnaniset har visat sig i provrör tillsammans med quercetin. Så om du tuggar stjärnanis och vitlök tillsammans så får du otroligt stark antiviruell effekt. Mycket starkare än, än summan av dem. Och då räcker det med väldigt små doser för att stort sett ta död på alla virus i hela kvarteret. Så det är ett tips som jag har just virusproblem inte, där. Ja, de kan ju inte fästa på värdceller när man tillför quercetinet på det viset. Och sen eftersom SAS ju har inte är här så tar vi hans konkurrens kollidialt silver. Det här är också så här jättebra att om ni har en infektion någonstans, det tar död på bakterier, det tar död på svamp och det tar död på virus i väldigt små doser. Så det är inte så att ni kan dricka det och bli frisk, men det tar död på virusen direkt där det kommer i kontakt med saker. Och sen kanske det hjälper någonting. Ni får leta efter de studierna själv. Men just för att har man ont i halsen eller infektioner i tandköttet och så vidare, hjälp lite grann. Och sen är det curry och kanel. Jag lyssnade på Cindy här och tänkte nämna. Kanel fungerar också bra att läka sår. Så det kan man använda och smeta på lite grann. Det stoppar ju förstås då infektioner och grejer. Och det är bra för blodsockret. Kan man inte låta bli bullarna så har det visat sig i en fin iransk studie att om du äter 6 gram kanel om dagen så blev feta diabetiker mycket friskare helt enkelt. Och det är väldigt viktigt här nu om man är rädd för virus, vilket man inte ska vara. Men att ha blodsockret under kontroll samt att man har tillräckligt med zink och D-vitamin i kroppen är väldigt viktigt. Och sen är jag sån här slö typ, så jag tar en multivitamin och den innehåller alla B-vitaminer och mineraler och annat trams. Innehåller inte riktigt allt förstås. Mitt tips är Himalaya-salt för att få i sig spårämnen av mineraler som man behöver väldigt, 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 väldigt lite av. Och då
är Himalayasalt är bättre än havssalt. För havssalt har en tendens att innehålla kvicksilver och annat som vi har släppt ut i haven de senaste årtusendet till och med. Men Himalayasalt är havsvatten som är någon miljon år gammalt eller vad det nu är. Så det är lite renare vatten på den tiden. Och sen lever jag på en ketodiet som ölen inte är en del av. Men jag äter inte bröd, jag äter inte pasta, jag äter inte socker eller några sötsaker. Det sötaste jag äter är väl typ tomatjuice och sånt. Tomatjuice är väldigt bra, har jag upptäckt. Jag fick en gäst ifrån Färöarna här som proklamerar sin tomatjuice. Det innehåller kalium, vilket man ofta har brist på. Speciellt om man dricker mycket öl eller än värre kaffe. Så alla kaffedrickare som lyssnar på mig nu, ni kan ha kaliumbrist och då det är svårt att få i sig det allmänt. Ni behöver äta jättemycket grönsaker och ja, det är svårt helt enkelt. Och det förekommer inte i kosttillskott normalt sett. Det finns några som Dr. Erik Berg som har speciella vad heter det? Elektrolyt tillsatser man kan dricka för att få den här mineraliseringen gjord. Och så måste jag inte säga emot Jan, för Jan har helt rätt, men jag är inte den här fanen av kallbad. Jag har läst studierna, det boostar immunförsvaret något oerhört. Jag är ingen fan av att bada kallt, men det hjälper. Och vill man vara riktigt duktig så är det den traditionella, gå in och basta, rullar snön, gå in och basta, och det sätter verkligen igång immunförsvaret så att det helt enkelt rensar upp, det aktiverar immunförsvaret som det är ungefär som när chefen kommer in på kontoret och alla börjar sluta sova. Det är väl ungefär vad som händer där. Och skog, ja, det finns en studie från Japan där några japanska män var det som fick uppdrag då att gå 2 gånger om dagen. Och gjorde de det ute i skogen så mätte de sen allmänna nivån på det, vad heter det, ospecifika immunförsvaret i kroppen som ska vara aktivt för att vi ska må bra och inte få cancer och inte få infektioner av olika slag. De fick betydligt högre nivåer. När de gjorde samma promenader i stan så fick de inte det. Så frisk luft och sånt. Frisk luft kan vi ta. Jättebra att öppna lite fönster och sånt även mitt i vintern. Om ni inte bor i ett riktigt skithål förstås. Men när ni får in den här friska luften så bildas det joner i luften. Och de reagerar mera mukusmembran. Och det visar sig att det är jättebra för immunförsvaret som får typ en hammare att slå ihjäl skit som kommer in med. Och allmänt, jag har tjatat om det här i några dagar på mina kanaler, att det finns hur mycket saker som helst förutom till exempel silvret då. Att ta död på virus, vilken munspray, ni kan ha xylitol, ni kan ha de här, ni kan tugga stjärnanis och så vidare och så vidare. Det är jättelätt att döda virus så länge de är kvar i era mukusmembran. Dra inte ner dem i lungorna. Stackars hamstrar som fick såna här munblöjor på sig. De skyddades lite grann emot att få virusinfektioner då. Specifikt var det SARS-CoV-2 de utsattes för. Så de klarade sig lite bättre, men de som blev sjuka drog ner de här viruserna ända ner i lungorna. Bara för att de fick flåsa så mycket helt enkelt. Och sen får de sämre munhälsa, mukusmembranen fungerar sämre, de får mindre frisk luft som är jätteviktigt för att de här organen ska fungera som de ska. Och det finns en anledning till att vi inte har några däggdjur som det växer massa hår framför. Vi har till och med de här som lever i öknen och sånt, de vill inte ha hår där för det är inte bra för immunförsvaret. Så visst ska man ha masker på sig kort tag, men frisk luft ska ni ha. Och det är ungefär mina hälsotips. Ja.
Fantastiskt. Då kan jag dra lite. Jag är ju svampfan och medicinska svampar som chaga och reishi. Det använder jag som multi, vad ska man säga, mineral. Det är även fruktansvärt höga antioxidantvärden, orakvärden. Jag läste upp förut vad chaga innehöll för spårämnen och grejer. Jag kan ju läsa upp lite här. Det är, du får hjälpa mig att översätta. Antimony, barium, bismut, boron, germanium, koppar, magnes, strontium, zink, huvudmineraler, kalcium, cesium, järn, magnesium, fosfor, potassium, rubidum, silikon. Sen har man vitaminerna B2, B3, D2 och K1. Och så innehåller den nästan alla aminosyror. Så det har jag på spisen. Jag har köpt en särskild kastrull. Så jag alltid har, det är min chaga-kastrull. Jag har alltid chaga på spisen hela vintern. Som samerna. Och då har min kompis jägaren Peter lärt mig ett knep där att man kan ha ingefära och kanel i. Så det har jag stående på spisen hela vintern och dricker ett par koppar, mellan någon kopp och ett par koppar om dagen. Och det har funkat fint. Får du in det berömda kaliumet där också? Som Henrik snackade om. Ja. Sen käkar jag D-vitamin, C-vitamin, magnesium och melatonin faktiskt har testat nu. Somnar som en prinsessa. Klockan 10. Pang! På kvällen då antar jag. Ja. Jag har lagt om min D-vitamin, så jag tar D-vitamin enbart till min frukost. Min frukost består av grädde och kaffe och för mycket te, så att jag börjar prata så här fort. Men när man tar D-vitamin på kvällen så stör det melatoninet liksom. Och det är bättre att ta det under naturlig tidpunkt, vilket är på morgonen då. Ja. Och jag har hört folk som faktiskt, när de började ta D-vitamin, så försvann deras sömnproblem. Mm. Det kan vara så enkelt. Men. Jag skulle upprepa vad svampen heter det när han frågar här. Chaga. Ja, sprängticka kan man säga. Och så sprängticka. Den andra heter reishi. Det är lacticka. Och chagan, det är ju alltså kungen av svampar inom den asiatiska medicinen. Och reishi, det är drottningen av svampar. Och de har massa såna här goa grejer. Alltså väldigt många olikheter, fast ändå likheter. Så att tar man båda svamparna så får man i sig det mesta i mineralväg och spårämnen. Och nej, man kär. Beta 1-3-6-glukaner också, vilket är mycket intressant att läsa om. Var det rätt stavat? Jajamän. Va? Jaga, jajamän. Och jag är även... Bra. Jag skulle vilja sammanfatta det vi har pratat om. Vad sa du, flugsvamp? Ja. Brukar du äta det också? Ja, ibland när jag, om jag har typ sömnsvårigheter så torkar jag flugsvamp. Jag brukar ha en burk med flugsvamp och så när du torkar flugsvampen så förvandlas ibutinsyran till muskimol. Då är det några molekyler som försvinner och den blir helt ofarlig för kroppen och den retar inte tarmsystemet. Så det kan bli lättare att somna in. Fast det kommer jag nog inte använda för melatoninet var världsbra alltså på mig. Det funkar hur vilken, bra som helst. Vilken sorts flugsvamp är det du använder då? Det finns ju ett antal. Ja. Och den är ju väldigt så här stigmatiserad. Och den var ju med i vissa såna här matsvampböcker från 50-talet.
eller innan 50-talet, som en trestjärnig matsvamp. Men jag tror efter de klassificerar om det så hamnar den ju ihop med andra giftiga svampar som lömsk och vit. Och det är, de är ju tvärgiftiga. Men sedan finns det ju, vad heter den, rodnande flugsvamp som är en sån här klassisk svamp att göra soppa på. Och det är ju den, bryter du av en bit så ser man att den rodnar. Och ja, alltså jag älskar svamp överlag, kantareller. Jag plockar ett 40-tal olika svampar. Kantareller är ju oerhört bra mot inflammation. Ja, och så är det en av de få grejerna med D-vitamin också i växtriket. Mm. Så, ja, det, svamp innehåller inte D-vitamin om den inte har varit i solen, ska man upprepa det. Så om ni har, köper till exempel svamp som är odlad i en källare, så innehåller den ingen D-vitamin. Nej, men kantareller innehåller inte att odla. De har försökt hur många år som helst. Den är omöjlig att odla, för den lever i symbios med träden. Mm. Ja. Men som sagt, har den inte fått någon sol för att den växer i en grotta eller någonting? Jag vet inte. Jag ville bara påpeka det rent allmänt. Ni kan tänka själv, tror jag. Ja. Men det jag tyckte är så intressant är väl att, för att när vi pratar om hälsa och temat skulle vara hälsotips, så är det ju att vi alla nämner saker som finns i naturen till stor del. Och jag har ju en övergripande syn på hälsa, att vi behöver liksom balansera oss själva. Och om vi sätter oss själva i en harmonisk balanserande miljö, där vi pratar om liksom att vi dricker vatten som är i balans och connectar mot jorden och jobbar med de olika elementen, med jord, vatten och luft och syre, och äter det som finns runt omkring oss i naturen, så är min övertygelse i alla fall om att då kommer vi att vara i balans och harmoni och bli lyckliga och må bra. Ja. Ligger ju mycket i det, och andas havsluft till exempel som är fullt med bra och negativa joner. Och det är lite mer logiskt än regeringens restriktioner nu. Ja. Det är väl, verkligen. Alltså, ett sjukhus till exempel. Alltså, det kan vara bra med akutsjukvården. Men det är ju inte en läkande miljö som är naturlig för människan. Det heter ju sjukvård för att det är sjukvård. Exakt. Mm. Mm. Det är bättre med friskhus och friskvård. Mm. Det tycker jag är bra. Exakt. Yes. Och jag försökte ju få D-vitamin test på mina ungar. Jag ringde runt i sjukhus och vårdcentral och allting. Det var ju stört omöjligt om de inte var dödssjuka. Så att de håller ju inte på med förebyggande hälsovård. Utan man får vara döende om man ska få behandling. De försökte här i Östergötland i 2019 att börja mäta D-vitamin och sånt. Men sociopaterna verkar ha stängt ner det där, och de vill inte, det ska inte mätas sånt här, fy. Nej. Men normalvärdena ligger ju också på bristvärden för systemet på våra labbvärden. Det måste man ju förstå vad det visar. För normal referens betyder inte optimal referens, det betyder bara vad alla andra går omkring med liksom. Mm. Jag har jobbat med D-vitamintester. Det gjorde jag tills för bara några månader sedan. Och det är ju kanske ett av de dyraste testerna. Så det finns ju inga incitament för sjukvården att ta D-vitamintester, för att de går back på det i princip. Så, för det kostar mer att ta D-vitamintester än vad de får in i pengar. Så det är en grej. Men sen också så är det ju, det finns ju ingen tydlig. Nej, och sen så kan man diskutera i de här referensintervallen och de har ju ofta så här att är det över 25, och vilken enhet kommer jag inte ihåg vilken det är på D-vitamin, så är det okej. Men man pratar ju inom funktionsmedicin att man gärna ska upp mot 100 kanske. Mm. Om vi pratar nanomol per milliliter, så ska det helst ligga på 30 då. Och 150 nanomol per milliliter, då börjar det bli giftigt. Ligger man då på 100, vilket man kanske enligt vissa studier ska göra om man har jätterisk för autoimmuna sjukdomar, cancer eller någonting, så kan man öka dit, men då riskerar man att
komma till farliga nivåer. Speciellt då om man har brist på K2 som gör att kalket inte är på rätt ställe i kroppen då. Och magnesium. Det förstås. Och magnesium hjälper till att modulera mängden D-vitamin. Så har man bra med magnesium i kroppen så får man mer lagom D-vitamin i blodet, har jag hört. Men jag har inte sett någon riktigt bra studie på det, så jag ska inte svära på det. Ja, men vi har ju en svensk studie från 70-talet där 26 vuxna män fick 100 000 internationella enheter D-vitamin under varje dag ett helt år. Och man såg inga som helst biverkningar. Så det är ju kanske en liten fingervisning om att kroppen är rätt bra på att reglera det här själva med D-vitamin för de som är livrädda att få för mycket i sig. Och jag gillar att provocera lite. Speciellt om man är välnärd i övrigt. Vi pratar alla i mun på varandra. Nej, men jag la ut häromdagen ett Facebook-inlägg när jag tog 50 000 internationella enheter. Och jag vet inte, jag gillar det lite att provocera. För jag hade inte tagit på en vecka D-vitamin, inte beställt nytt. Och då finns det alltid folk som ska ha åsikter om det. Men ja, nej, jag tycker den studien visar ganska tydligt att 100 000 internationella enheter per dag gör ingen skada. Sedan kanske det är onödigt mycket, men kasta pengarna i sjön eller... Ja, vi brukar ta här hemma sådana doser om man är på väg att bli sjuk, typ på influensa eller då kör jag tre dagar kan det vara när du har någon som är helt under isen, för annars händer ju ingenting. Du måste ju dunka igång då innan du går ner på optimala doser. Ja, och där hade ju Henrik Wallin en rolig tjej som han diskuterar med i Hälsofrihet som fick mig avstängd. Ja, du var lite lätt triggad där. Du ska inte kalla folk idioter. Fy på dig. Jag frågade lite fint om hon var sociopat. Jag kallade henne inte för det. Men jag, som sagt, jag har drivit Elf Town som en sån här social nätverkssajt i 19 år och modererat forum längre än det. Jag är väldigt svår att trigga. Oftast så är det bara så att jag tänker, vilken idiot, och så hela hjärnan låser sig som vanligt och så bara reagerar och så skriver jag ett hatmeddelande och så suddar jag ut det och lugnar ner mig och säger något sansat istället. Det misslyckas väl förstås ibland då. Jag tänkte nämna en sak förresten om vatten. Om man har problem med att man har druckit och ätit skit, så kan man välja i sig stora mängder saltvatten, eller i mitt fall saltgrön te. Det sätter fart på systemet och drar ut lite gifter på ett effektivt sätt. Det står på Wikipedia att det är väldigt vanligt att man gör detta på Hawaii. Man dricker saltvatten och rensar. Men det finns inget som helst vetenskapligt bevis för att det fungerar, står det på Wikipedia. Så jag antar att det finns 200 000 studier som visar det. Det gör det säkert. I Himalaya, där dricker de ju också smör, saltsmör i teet. Det är rätt häftigt. Ja, det gör jag när jag inte har grädde. Äckligt, eller? Nej, det var gott. Det är godare med grädde, tycker jag. Men har jag inte grädde så går det jättebra med smör i teet. Nej, vad säger jag? I kaffet. Ja, nu blandar jag ihop mina drycker. Ja, nej, men jag sa att i Malia drack de ju salt jaksmör i teet. Det var väldigt intressant. Det var inte alls äckligt. Men jag tycker man kan göra sådana här indisk chai till exempel, där man har kanel, kardemumma, massa annat, och det är gjort på mjölk och så vidare. Jag hade en indisk gäst här som gav mig lite sånt och det var gott och intressant. Det påminner lite grann om varm choklad, men med god och icke-söt smak. Glöggkrydd choklad. Mm. Det finns ju också så här guldmjölk, har ni testat det? Med gurkmeja och lite kokosfett och... Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var.
Men det ska ju vara också kanongrejer. Har ni gjort det? Sanna Edin har ju färdigt sånt kryddpulver man kan röra ut om man är lat. Det är rätt gott. Ja, ja, det var bra tips då. Jag bäljar mig i med curry som är sån här mild curry som är mestadels gurkmeja, men det innehåller några andra saker som förstärker effekterna. Och när jag säger att det förstärker effekterna så citerar jag Dr. V.A. Shiva som har sitt Cytosolv där de gör en datamodell av mänskliga celler och kroppen. Och när man ser hur man då kombinerar till exempel saker som stjärnanis och quercetin så får de tillsammans summan blir mer än delarna. Det är som gurkmeja och svartpeppar. Den kan ju förstärka. Ja, det är curry. Precis. Ja. Det är fina grejer. Men jag tänkte Så jag använder aldrig gurkmeja utan jag använder curry för att det är en blandning som är färdig. Och så är det billigt. Ungefär lika billigt så. Ja. Jag tänker nu när vi står här inför den här hemska livsfarliga kinesviruset här så kan vi ju kanske ge lite hälsotips hur man kan lugna ner sig och kanske bli trygg med sin hälsa och slippa och noja för det här viruset. Så Cindy, om det kommer någon till dig som är livrädd för det här viruset, vad säger du då? De kommer inte. De stannar hemma. Om någon har munbröja på sig då? Nej, de kommer inte heller. Nej, då är det ju online som är. Nej, men det är ju att boosta kroppen. Se till att du får i dig näring. Allting börjar ju där. Se till att du får i dig näring. Se till att du får i dig utav aminosyror, D-vitamin. Ja, det du behöver helt enkelt för att kunna bygga ett immunförsvar. Ja. Och det är fascinerande det här med att man ska lösa allting med vaccin. Man ser, som nere i Afrika då, brukar de ju alltid ha som exempel på mässling och sånt. Det är alltså barn som svälter. De får ingen mat, men de ska ha ett vaccin. Det är fascinerande. Och det är samma vi löser allting med här. Det är ett vaccin som gäller. Man tittar inte någonting på näringsstatus. Men Filip, vad skulle du säga då till folk som är så rädda för den här corona nu då? Ja, vad skulle jag säga? Alltså jag tror ju att visst man kan bli rädd i korta stunder, men att fastna i rädsla, det är ju katastrofalt för kropp och sinne och det skapar väldigt mycket obalans på olika sätt. Och det är farligt att gå runt och vara rädd hela tiden. Så att, hur hjälper vi dem att inte vara rädda? Ja, stänga av TV. Ja, men det är mycket det tror jag. Alltså, det går att göra på olika sätt. Men för mig handlar det mycket om att lära människor att ta ansvar över sin egen hälsa. Och det har jag sagt nu hela tiden. För att, precis som du nämnde där, jag ser ju att allt nu pushas mot att vaccin är lösningen. Men vaccin är aldrig en långsiktig lösning. Det är en slags kortsiktigt tänk. För att folk som tror att de kommer bli trygga med ett vaccin kommer aldrig bli fria och trygga. Utan det handlar om att återigen lär människor att ta ansvar, för då hade vi inte haft den här situationen. Hade Stefan Löfven gått ut i TV och sagt att alla människor måste ta hand om sin hälsa och förstå att det är viktigt att man håller sig frisk och inte hamnar i en riskgrupp, då hade vi haft ett annat samhälle idag. Förhoppningsvis. Och kanske ge ut D-vitamin till befolkningen. Det hade ju varit en bra start. Ja, det finns ju vissa länder som gör det. Så jag tycker det är helt fascinerande att här, nej, D-vitamin hjälper inte. Och sen så står det i Aftonbladet som folk läser, ena stunden hjälper det och nästa stund så är det farligt och hjälper inte alls. Och det är jätteintressant när man pratar med stora vuxna män som säger att det hjälper inte med D-vitamin, jag har överdoserat, jag har tagit 1000 IG per dag, det var ju helt värdelöst. Ja, kanske just därför. Ja. För att förklara då, 1000 internationella enheter per dag är 10 gånger mindre än vad man normalt sett ska ta om man väger 100 kilo och det är vinter om man inte får sol. Och som kroppen själv. Jag kan ju ta vad vi rekommenderar då, våra härliga myndigheter och livsmedelsverk. De rekommenderar 400 internationella enheter till en nyföding.
och den väger ju ungefär 3 kilo. Och sedan rekommenderar man 400 internationella enheter tills man är 65. Då ska man ta 800 internationella enheter. Så att en 3 kilo bebis är liksom grunden till hur mycket D-vitamin som rekommenderas av myndigheterna. Och det är ju faktiskt rätt otroligt att man inte är bättre på matte. För om du tar då 400 internationella enheter till en 3 kilos nyfödning och så multiplicerar du det med hur mycket du väger, så får du långt, långt mycket mer än 400 internationella enheter om du väger 100 kilo. Och för er som tror att det låter som en konspirationsteori att de försöker missinformera. Senast idag så fick jag ett tweet ifrån Graf Davis. Han är en av de här ingenjörerna som har dykt ner på D-vitamin. Så han kan göra helt andra typer av modeller än läkarna klarar av när de bygger upp sina hypoteser om saker och ting. Men han hade en kollega då som publicerade resultat. Titta hur mycket vårt D-vitamin hjälper här. Jättemycket. Och då sa journalen som vill, där han försökte få det publicerat: nej, du måste ändra rubriken så att det säger att D-vitamin inte fungerar. Då kan vi publicera din studie som säger att D-vitamin fungerar. Och det här händer om det hade varit en gång, men det är alltid. Och det beror ju på de här påverkningsoperationerna ifrån en, vad heter det, biljard på svenska, biljarddollarsindustri, som skulle få större delen av sina vinster. Det är mellan 70-90% av läkemedelsindustrin skulle åtminstone bli utraderad om bara D-vitamin, plus all zink och fixa till blodsockret och sånt. Men bara D-vitamin skulle sluta om. Mycket av deras vinster. Och salt och vatten. Om alla äldre kunde få i sig bara mineraler och vatten. Det hade gjort underverk bara där. Mm. Ja, men nu får de ju 15-20 mediciner. Så att, det är inte konstigt att systemen blir lite kortslutna. Så. Mm. Man kan ju jämföra då mellan olika saker. Till exempel det här remdesivir som kostar $10,000 för en injektion. Och sen hade de gjort en annan studie. Folk som tvättar näs och mun med bara saltvatten, de har 50% mindre risk att bli allvarligt sjuka. Tvätta med bara saltvatten. Och då har jag pratat om hur viktigt det är att kanske använda någonting som tar död på virusen. Men bara vanligt saltvatten som inte ens dödar virusen utan bara sköljer bort dem har oändligt mycket större effekt än det här dyra preparatet som du måste dessutom använda precis i början av sjukdomen. Mm. Och det är förlåt, Filip. Väsentlig skillnad i pris också, och saltvatten. Mm. Ja, men bara för att ge perspektiv lite på det här med D-vitamin, så tycker jag att man pratar om att ja, men för säkerhets skull nu, för det finns en väldigt svag liksom grund för att man genomför de här restriktionerna just nu. Och även med det här med munskydd och att det verkligen ska hjälpa och skadorna som blir av allt det där. Och då säger jag att nej, men det finns ingen vetenskaplig belägg för att D-vitamin ska fungera. Då, man märker att någonting är fel när man kan göra och genomföra en massa saker i samhället på svag vetenskaplig grund, men inte verkligen gå ut med D-vitamin till folket. Det går liksom inte. Det finns ingen rim och reson i det. Det finns rim och reson i det. Jag har ju gått igenom det här, var det igår eller förrgår. De har kollat på folk och satt in dem i MRI-kameror. Och du kan se när folk bara får höra ena sidan av ett spörsmål eller bara läser sitt partis saker, så får de grova hjärnskador. Du kan se att det saknas kopplingar, så de kan inte längre fatta rationella beslut, för de är så indoktrinerade i det här tänket. Så när det kommer in ny kunskap så kommer det inte ens in. Så ja, det finns en rationell anledning till att de beter sig på det här sättet, tyvärr. Och sättet vi måste tänka, tror jag också, jag pratade lite skit om antivaxxers idag. För att det är alltid bra att få andra perspektivet också. Tar man bara och kör på sin sak och pratar in sig med bara folk man tycker om,
tycker lika som, då får du hjärnskador. Så det är bra att Linus tar in folk som inte jag är helt överens med. Men jag tror vi är helt överens om det mesta idag här faktiskt. Så det är kanske lite farligt. Akta så ni inte får hjärnskador. Ja, jag känner det kommer här. Man kan ju ta upp till exempel x antal så kallade oetiska experiment som läkemedelsbolag har utfört på mänskligheten genom de decennier som de har varit verksamma. Man kan söka på en så vacker sida som Wikipedia till exempel. Unethical experiments on the human population eller in the United States. Så hittar man en rätt så intressant artikel som har samlat det som är publicerat i alla fall, eller som har blivit klassat som att det inte längre är hemligstämplat eller att man kan få ut det genom en så kallad FOIA request. Det finns alltså ett dussintal väl vidimerade experiment där man har injicerat befolkning med experimentella mediciner utan deras vetskap, oftast via vaccinationer. Så att via vaccinering så testar man befolkningen med en jäkla massa olika kemiska preparat. Ibland så råkar det gå himla snett och då uppstår det en ny sjukdom som man benämner som någonting. Och sen så släpper man ett vackert medicin för detta. Så att ett tips är helt enkelt att hålla sig borta från kemiska experiment, vilket historiskt sett enbart har kommit från läkemedelsbolag. Ja. Där är vi tillbaka lite på det här med det naturliga, att återgå till det naturliga och det kroppen känner igen, kroppsegna ämnen och ja, läk med naturen är väl ett rätt så fint en mening liksom. Svaren finns i naturen och det naturliga. Skulle jag säga. Det finns, allt vi behöver finns där om vi studerar det. Men i en teknokratisk värld nu så ser jag att vi tappar bort det lite. Och jag har själv varit inne mycket på biohacking och sådär. Men jag tror att vi verkligen måste balansera allt det här med förståelsen och kontakten med det naturliga. Ja. Visst är det så. Man ser ju grejer som ont i huvudet då. Det går ju folk och knaprar huvudvärkspiller. Och utan att tänka liksom att vad är orsaken till att jag har ont i huvudet, utan man knaprar de här pillerna och sedan får man ont i huvudet igen, så då käkar man ytterligare piller istället för att kanske tänka vad är det som är obalans i kroppen och vad kan jag göra och vad finns det naturligt. Alltså, homeopaterna vi pratade om förra gången, homeopaterna vi pratade med förut, var ju väldigt bra att förklara det här perspektivet då, att när kroppen har ett symptom så är det för att någonting är fel, och då ska man inte ta bort symptomet, för då blir det ännu jobbigare för kroppen att faktiskt fixa vad det nu som är fel. Och jag kan ta ett exempel här nu. Alla som har läst att det är farligt att vara tjock, för då kommer viruset att döda dig. Du är tjock för att din kropp vill skydda dig mot skiten du äter. Så gör man till exempel, undrar jag, en kompis till exempel som är jätterund, men han har inga problem med blodsockret tack vare att hans kropp bildar så mycket skyddande fettvävnad. Så försök förbättra din kost om du vill gå ner i vikt, och sen kan du fundera på att gå ner i vikt. Men att svälta sig, då har du både bristsjukdomar som skulle ha gjort dig tjock om du hade haft tillräckligt med näring. Så du blir svältande och har bristsjukdomar. Så ha inte det. Det är säkert bra att gå ner i vikt sådär allmänt. Men då måste du äta och få i dig alla mineraler och vitaminer ordentligt. Och omega 3 och lite annat. Som vi kanske ska nämna också. Jag hittade en burk. Är det någon som vet om man har sån här omega 3 saker som man fått gratis. Som gick ut för ett år sedan. Kan man räcka i sig dem? Nej, jag tror inte det. Ja, det gör nog inte så mycket nytta. Smaka bara en bit på den och se vad den smakar då. Okej. Okay. Smakar den fräsch så är den fräsch. Den smakar fisk, skitäckligt. Så nej, den smakar bra. Okay. Jag menar, den smakar skitäckligt. Den smakar det finns en anledning till att man äter sånt här, det är att man inte tycker om fisk. Jaha, du gillar inte sushi.
Nej. Jag gillar tonfisk och lax om den är väl tillagad med massa lime. Går bra. Mm. Nu fick jag en kaps. Janne tänkte säga någonting om omega 3 där, kände jag på mig. Mm. Ja, omega 3 hysterin är ju någonting som man kan ha en hel serie om. Allting uppstod på 80-talet, för att dra en kortis om vart det här kommer ifrån. Det uppstod på 80-talet med ett gäng vetenskapsmän som gick ut till ett gäng inuiter och gjorde en liten allmän studie på deras allmänhälsa. Det var ingen studie, det var en undersökning, och den var så pass lång som 3 dagar. Där man helt enkelt frågade dem vad de åt, vad gick igenom, hur deras diet såg ut, och sen så gjorde man lite diverse olika hälsokontroller på dem. Sen så gick man hem och så sammanställde man de här studierna och, eller resultaten, för att se vad det blev för någonting, och så upptäckte man att ingen har hjärt-kärlsjukdomar. Vad kan det bero på? Kan det vara för att de käkar så himla mycket fet fisk? Och det skrev de då i sin rapport, som alltså inte var en studie. Ett år senare så har omega-3-hysterin dragit igång, eftersom man har antaget det som en studie, precis så som vetenskapen fungerar idag. När man ser möjlighet till lite klir i kassan så kör man igång stenhårt på det. Ett år senare dock så stack samma team tillbaka till samma gäng inuiter och utförde en riktig studie. Där man kom fram till att inuiterna har exakt lika mycket fett, eller exakt lika mycket hjärt-kärlsjukdomar som västerlänningar har. Det vill säga fet fisk har inget samband överhuvudtaget med lägre hjärt-kärlsjukdomsrelevans att göra. Och sedan dess har det inte funnits några som helst, eller lyckats plocka fram några som helst belägg för att hjärt-kärlsjukdomar på något sätt motverkas av omega-3. Det man behöver däremot är balans av omega-fetter i kroppen. Så det är därför man ska käka omega-fetter, men inte enbart omega-3. Man måste veta hur balansen står till i kroppen, och det är därför man ska gå till diverse olika hälsoalternativa, oftast hälsoexperter som kan se var balansen ligger någonstans. För att det viktiga är inte att proppa i sig det ena eller det andra, omega 3 eller omega 6, det handlar om att finna balansen i det. Så har du låg halt av till exempel omega 3, så ska du inte väga upp det genom att ta mer omega 3. Du måste väga upp det med alla omega-fetter, därför att kroppen balanserar ut automatiskt. Men om man bara tar en, så får man automatiskt obalans på alla andra också. Mm. Det stora problemet är att folk får i sig jättemycket av de här fröoljorna. Rapsolja är väl den vanligaste i Sverige. De är inflammatoriska. Och ett problem till är om de är processade, så att de inte innehåller en enda vitamin, inte en enda mineral, förutom kanske att de har tillsatt lite grann då. Och de här är inte vi gjorda att äta. Det är bättre att ta riktigt fett. Ja, och det säger de på BVC att man ska ge bebisen också. Rapsolja. Glöm inte att översätta det till engelska. Det heter rape seed oil. Alltså våldtäktsfrö. Så det är inte en bra idé. Ja, men det är också ett liksom hälsotips hur man ska äta och vad man inte ska äta. Det är lika viktigt egentligen. Ja, det är nästan viktigare. Det viktigaste är att sluta stoppa i sig en massa toxiner och sluta utsätta sig själv för toxiner. Då blir man hälsosam. Processad mat. Äter man processad så försvinner ju vitaminer. Många av de här som är känsliga mot värme, E-vitamin och C-vitamin. Och titta på liksom, vad heter den här kakaobönan? Det är en av de mest C-vitaminrika grejerna som finns i naturen. Den bara man förstör rätt av. Man hettar upp de här chokladen och det. Det finns inget nyttigt kvar till slut. Mm. Men vi kan ju spåna lite här nu och ha lite... vi har ju Janne och Henrik kvar. Vad vi kan säga till människor som är rädda för covid. Vad skulle du säga, Jan? Det är någon som kommer och är livrädd med en munblöja.
Det finns tyvärr inte så mycket att säga. Om du har en ansiktsmask till att börja med så innebär det att du redan är för långt gången, så att säga. Så blir det rätt så att du har blivit påtvingad och att alternativet är att du blir kastad i någon fängelsehåla någonstans. Då kan man kanske ha ett snack. Men tyvärr är det så att överhuvudtaget lyssna på myndigheter som gång på gång på gång ger oss råd och tips om hur vi ska leva för att må så bra som möjligt och vara så säkra som möjligt. Och det enda vi ser är raka motsatsen. Varenda gång. Om man fortfarande tror på dessa myndigheter och går enligt deras råd, och dessutom nu ett år efter nedstängningar, efter 2 år av flatten the curve, eller 2 veckor av flatten the curve som blev ett år än så länge, då behöver man nog undersöka någonting annat än om man har ett virus. Ja, och det är kul det här med den här koldioxiden. Det är ju så livsfarligt. Det ska vi vara livrädda för. Men man ska sätta på folk en munblöja så man får liksom för mycket koldioxid i andningen. Så det finns ju logik någonstans. Det är riktigt illa är att man drar bort de här joner och annat och sen ändrar du hela värme och kyle saken i munnen och det är bara jättekonstigt hur folk kan tro att det här med munblöjan när man rent allmänt och folk har nu sett folk som är ute och kajakar ute i naturen med munblöja på sig, det är ju helt så rädsla. Det finns ingenting att kontra propaganda som innehåller rädsla. Det är det mest övertygande som finns. Så varför inte vara rädda för saker och vara rädd för rätt saker dock? Och det är myndigheter och annat som verkligen försöker hålla oss så sjuka som möjligt. Om ni tror att Läkemedelsverket är korrupt så har ni inte förstått någonting. Det problemet är att de inte är så korrupta. 80% av deras intäkter kommer ifrån läkemedelsbolagen. De jobbar för läkemedelsbolagen som vill hålla oss så sjuka de bara kan. Hade de jobbat för folket, då hade det varit en korrupt myndighet som inte jobbar för sina uppdragsgivare. De jobbar för de som vill göra oss så sjuka de bara kan. Mm. Och vill ni bli riktigt rädda, AstraZeneca nu, deras skitdåliga vaccin, det har testats i 3 länder innan de började skeppa ut det på andra ställen. Det är Sydafrika, Storbritannien och Brasilien. Det har bildats 3 nya mer aggressiva varianter av SARS-CoV-3. De kommer ifrån Sydafrika, Storbritannien, gissa den tredje, Brasilien. Japp. Och normalt sett så när ett virus vill överleva så blir det mindre och mindre aggressivt, för det vill att du ska sprida viruset så länge som det bara går, och då vill det utvecklas långsamt och långsammare så att du är sjuk, eller sjuk, du blir knappt sjuk men du kan gå på körsånger och annat och sprida det här viruset. Då kommer den varianten att överleva länge. Men när de ger folk de här dåliga virusen under pågående smittspridning, då blir det illa. För då kommer viruserna upptäcka att här kommer inte jag in, och så testar de att gå in i ett annat, med en annan mekanism. De får ett annat spikprotein. Och virusen blir mer och mer aggressiva. Även för folk som inte tar vaccinen. Och de kommer att gå runt vaccinen. Så vad AstraZeneca har gjort nu är att de har startat inte ett kinesiskt viruslabb som läcker, utan de har startat miljontals viruslabb som jobbar med vad som kallas för gain of function. Det är exakt samma, eller det är liknande princip i alla fall, som hur man ger bakterier sån här resistans emot antibiotika. Så det här är en jättekatastrof, och jag tror det gör ju varken till eller från nu att vi har börjat
förbjuda AstraZenecas vaccin här i Europa av det lilla problemet att folk dör av det. Men det stora problemet är att vi kommer få ut en jättestor mängd med virus. Och det här är jättefarligt. Så se till att ät er D-vitamin, få blodsockret under kontroll och få inte brist på någon av de livsviktiga mineralerna från zink till koppar och jod och så vidare. Mm. Så var inte rädda, men ska ni bli rädda, var rädd för rätt sak. Ja, just det. Det här är en jättebra fråga, Maria. Jag får ofta frågan då, eller de här som har panik. Och varför gör ni det här? Varför går Filip ut och demonstrerar och så vidare? Och då frågar jag mig, men alla de här som är ute som Filip då, varför ligger inte han och hostar och är sjuk och är döende? Vilka är det som dör? Är det vi konstiga foliehattar, även om jag har en annan hatt då? Är det vi som dör, eller är det de här som sitter inne rädda med 5 munblöjor på sig och inte sköter sin hälsa och vill helst ha 5 vaccin? Vilka är det som dör egentligen? Ja, nej, svar på frågan är ju att ingen har, jag har inte hört om någon i min vänskapskrets eller folk som har varit där som har blivit sjuk eller någonting sånt, utan det här handlar om någonting helt annat. Det är liksom, ja, och vi har pratat mycket om det, att det, vi ska inte vara rädda för att gå ut och träffas och leva som vanligt. Det är min åsikt, för att jag, det här, nej, det finns inga tecken på att det skulle vara något allvarligare. Och när man tittar på dödsstatistik och sjukvårdsbelastningsstatistik, så är det liksom, det är bara positiva PCR-testresultat som vi nämnde i början där med Dolores Cahill och lite så. Ja, det är en speciell situation. Men jag måste fråga dig, Filip, vad tror du att man kan uppnå genom de här demonstrationerna nu och de kommande demonstrationerna? För nu blir det ju mer internationella demonstrationer som ska vara på olika platser i världen och... Det viktigaste som jag ser det är att vi som har den här synen om att det är någonting som är fel kommer samman och våga, alltså att komma samman med andra människor och skapa enighet och gemenskap i den här tiden, det skapar mod och det gör att människor vågar ifrågasätta och vågar söka sanningen. Och det är precis det vi har sett nu i efterspelet efter 1000-mannamarschen förra helgen, att förra veckan så var liksom ledarsidorna fyllda av människor som vågar ställa samma frågor som jag vågade gå ut offentligt och säga att jag vill ha svar på. Det vill säga, är de här restriktionerna moraliskt korrekta eftersom de skadar betydligt många fler människor än vad de har för avsikt att skydda, till exempel. Så att det var mitt mål med allt det här, och det lyckades vi med. Så att det är bara att fortsätta med det. Ena människor så att vi kan få en förändring utifrån det. Mm. Och nätverka är väldigt viktigt. Vi fritänkare har ju en tendens att inte vara så himla duktiga på att nätverka, för att ja, vi är fritänkare och säger emot precis alla för att vi inte är överens med någon. Så, något att arbeta på för mig i alla fall. Linus är mycket duktigare på att tjata på folk och få er att komma hit. Mm. Så tack för det, Linus. Men vi behöver varandra. Ja, det är ju synd att allting blir så polariserat. Ja, verkligen. Antingen är man stenhårt åt den sidan eller så är man stenhårt åt andra sidan. Och när man träffar dem så kan inte de prata med varandra. Eller så tar de bort från Facebook. Och så blir det liksom, ja, bara oenighet. Men det är bra att vi är 5 stycken i alla fall. Att det är farligt att ha 2 sidor, tror jag. Så har man lite fler sidor så kan man nog få... vi har till exempel vaccin. Vaccin är jättedåliga, men jag tycker det är bättre med 7 olika vaccin. För då kan man jämföra med varandra. Och är ni skeptiska mot vaccin och vill proklamera för det, gå inte ut och pusha vaccin är dåliga, titta på allt farligt här och så vidare. För då kommer folk bara slå ifrån er. Utan be dem som är experter då på vaccin att förklara vilka vaccin har minst risker, vilka har bäst skydd och vad hittar de studierna och så vidare, och få dem att diskutera som om de vore experter, och då kan de kanske
komma till en slutsats själv, och det tycker jag är bättre än att försöka vara en aktivist som bara pushar ut. Och där tycker jag att Filip verkar göra allting rätt här. Han vill få fram en diskussion istället för att ett visst narrativ att precis, ställa frågor. Jag vill säga, och ställa frågan så här, varför ska vi vaccinera oss? Jo, men det är för att vi ska skyddas från någonting, men frågan är men vi måste ju fokusera på det vi vill ha, och det är ju hälsa. Så att om vi hjälper människor att ta ansvar och sprider medvetenhet, så kommer vi inte behöva vaccin till slut. Så att det är min åsikt. Ja, men jag tänkte vi kan börja avrunda nu, för nu har vi snart hållit på i en och en halv. Så vi kan säga några avslutande ord kanske. Och vad man kan skicka med till människor. Och Cindy och Filip, tack för att ni ville vara med. Och ni kanske kan vara med någon annan gång om det blir aktuellt. Om det är något tema som passar. Kan ju se. Men Cindy, har du några avslutande ord som du skulle vilja skicka med folket? Ja, det är ju vår annalkandes nu, och då kommer det ju väldigt mycket goda björkblad och ekblad och rönnblad och så. Köp en massa plastpåsar, gå ut och lägg i en och en halv näve i varje plastpåse och frys in så ni har en påse för varje dag hela vintern. Det är alltså en fantastisk multivitamin att lägga i smoothien varje dag. Ta upp en påse från frysen och släng den i smoothien. Vad sa du? Vilka blad var det? Alla ätliga blad. Ek till exempel är ju jättegott när de är spärda, smakar ju krispigt. Rönn innehåller jättemycket bra C-vitaminer. Björk är ju fantastiskt bra, mycket näring. Och det är ju gratis, det är bara att gå och hämta. Så fyller du din frys med vitamintabletter som är både billigare och bättre än apotekets. Det är ju det mesta då i och för sig. Men, men det är så enkelt att göra. För allting som djuren äter, det kan man äta. Det är väldigt lite i naturen som inte är ätbart. Ja, det är fina tips. Filip, har du någonting att skicka med? Ja, vad vill jag skicka med? Jag vill lägga till granskott. Granskott på den listan vill jag göra. Det brukar jag äta. Det är fantastiskt gott. Det smakar lite syrligt. Så jag gillar det. Jag har ju smoothie nu. Kan man äta det, smakar bara gin. Ja, exakt. Vad vill jag mer säga? Nej, men absolut. Jag kan väl säga att det kommer bli en ny manifestation i Stockholm den 1 maj. Och vi gått ut med nu. Så det kommer vi att marknadsföra framåt. Och jag hoppas att det blir en fin lördag 1 maj där vi öppnar upp i Stockholm, och vi kommer köra stora kampanjer för att få krögare, nattklubbsägare och andra liksom företagare att våga öppna upp sin verksamhet och göra lite civil olydnad mot de här restriktionerna och visa samhället att det går och väcka svenska folket ännu mer. Som man gjorde i Italien, tänker du då, eller? Ja, men lite på det, för jag tror att det är så att mycket utifrån öppna upp och ena företagarna här nu och sätta krav. Och, ja, så det kommer bli kraftfullt. Vackert. Skitbra. Har Henrik och jag några avslutande ord? Ja då. Släpp fångarna loss, det är vår. Det är bara sticka ut och precis som Filip sa, uppmuntra till civil olydnad. Det behöver definitivt inte innebära att man är kriminellt belastad eller betingad på grund av den sakens skull, men civil olydnad verkligen, att stå emot rent ut sagt idiotiska beslut av olydiga myndighetsutövare som tyvärr inte har, vilket vi vet, våra bästa i deras intresse. Så varför gå runt och böja på nacken och acceptera saker och ting som är totalt idiotiska beslut, antidemokratiska beslut. Vi har pratat om det här tidigare också. Vi lever inte ens med en demokrati idag, eller en påstådd demokrati.
när man alltså kan gå in och köra över våra grundlagar och implementera en paniklag som inte har någon grund överhuvudtaget i vetenskap eller rim och reson eller logik. Så civil olydnad, släpp fångarna loss, det är vår. Ja. Och min slutord där är väl ungefär att tänk på media och propaganda. Om media går ut och säger att någonting är så här, de här lagarna gäller. Vi hade exempel här i början på importera, vad var det, CBD-olja och så vidare, eller andra saker som är emot EU-rätten. Men det är någonting annat som gäller på grund av vad folk tror gäller. Ändrar man uppfattningen och upprepar det tillräckligt ofta med media, så ni där hemma, ni bestämmer Sveriges lagar. Ni kan rösta på den propagandan ni vill tro på. Så om ni tittar på oss istället för att titta på Expressen TV eller Aftonbladet Live eller vad de heter, så beslutar ni att det är nog vi som har tolkningsföreträde helt enkelt. Och politiker och myndigheter kommer inte att våga gå emot oss om vi är större än Aftonbladet och Expressen tillsammans. Fantastiskt. Ja. Nej, det lät, det är bra. Det var, jag tyckte det var en kanonpanel idag. Det brukar vara en kanonpanel, men det var lite kul också. Med, vi har efterlyst kvinnor här i panelen och det är inte så många som har tackat ja förutom homeopaterna. Så jättekul att du var med, Cindy. Ja, tack. Det var roligt. Det var jätteroligt att träffa er. Ja. Och jag kan ju tipsa alla damer som tittar på det här att ni skulle ha varit med på försnacket när vi fick se brorsan. Han är riktigt snygg. Linus brorsan alltså. Han visade sig lite grann i bakgrunden. Så det kanske kommer någon gång. Naken chock alltså. Ja, men det är bra. Då tackar vi för idag. Ni kan ju stanna kvar här. Tack för idag. Tack till publiken. Tack.